Hej på er, hoppas allting är jättebra. Nu är det äntligen dags att renovera mitt sminkrum. Ni har säkert sett min tidigare video där jag fixade mitt sminkrum. När jag städade och gjorde ordning, fixade i lådor och så vidare. Om ni inte har sett den så finns den länkad in förutan under YouTube-klippet. Men i den videon så sa jag i alla fall att i framtiden ska jag renovera om det här rummet. Nu är framtiden. Äntligen. Så nu ska jag och min sambo börja med att ta bort den här fula gröna plastmattan. Och det här är ju någonting som kommer ta mer än en dag. Så jag tänkte att jag filmar stegvis hela tiden, varje gång vi fixar det inne. Och gör här till en liten renoveringsvlogg för mitt sminkjobbrum. För jag har fått jättemycket förfrågningar på att göra lite renoveringsvloggar. Eller vloggar när vi renoverar helt enkelt. Vi ska ju renovera mer i hela huset, men det blir en video för bara det här rummet. Så ni ska få se en liten rundtur på hur det ser ut nu. Jag har inte städat. Så det är grönt golv, väggar med massa hål i. Och stjärnor kvar i taket som lyser mörker från hon som bodde här tidigare. Kolla det här. Alltså, det är typ seriöst 15 lager mättapet. Ser ni? Och de har typ spikat fast den, precis som att det har släppt här. Jag vet inte vad som har hänt. Så här måste vi faktiskt till och med sätta upp nya väggar att tapetsera på. Så vi kör igång. Nej, det jag ska börja med är att tömma rummet på saker helt enkelt. So why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me Vet ni, igår skulle vi bara riva golvet. Men vet ni hur det ser ut idag? Kolla här. Golvet. Sen rev vi taket, för det var någonting som satt liksom över taket, så fondaktigt, jag vet inte vad det heter. Men det satt som plattor över taket för att dölja trätaket. Och det ville vi ta fram, så vi tog oss fram taket. Och när vi höll på med det så började vi också riva väggarna, för att i så här gamla hus som vi bor, så, alltså ni ser ju träet här. Förr så la man på lera på det. Och så tapetserar man på leran. Alltså så när vi börjar pilla på tapeten så rasar allt lera ut i princip. På andra väggar så har de satt så här skivor på och tapetserat på, vilket är bättre. Men det är ingen bra grund, så vi ska riva väggarna också, har vi tänkt. Och börja om helt från början. Men titta vad vi hittar här. Alltså, vad är det här? Här har det varit någon eldningsgrej av något slag. Så här tänkte vi att vi skulle typ mura in, eller vad man säger. Nej, inte mura, men vad heter det? Man sätter så här vitt spackel. Nej, inte spackel. Nej, okej, jag kommer inte på ordet. Jag berättar det sen. Man kletar in det här i murbruk. Murbruk heter det, tror jag. Eller? I alla fall, murbruk säger vi att det heter. Att man liksom klär in det här i vitt. Och så tänkte vi skulle sätta hyllplan i här, så att det blir som en vit hylla istället för en bara vanlig vägg som det var typ innan. Idag tänkte jag att jag skulle köpa tapeter, och jag har blivit besatt av färgen grå. Alltså jag vill så gärna ha typ helt gråa tapeter, men min pojkvän tyckte att jag var tråkig. Så jag funderar på om jag ska köpa en randig tapet.
Alltså jag älskar såna här bredrandiga tapeter i grått. Den här blir det. Den här var jättefin tycker jag. Kolla. So why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me down. Och så vet ni, jag har seriöst ryckt spikar från taket i typ 3 timmar. Och jag har kommit det där hörnet av hela det här taket. Alltså det är så mycket spik. Jag vet inte var jag ska ta vägen. Vi ska få se. Det här är liksom efter hela takkanten. Ja. When your luck has run out, but don't you come crawling back, 'cause you know we're through. Oh yeah, 'cause you only only cloud my eyes so that I can see the sky. You're gonna be loveless when you're without me. You're gonna regret it sooner or later. You're acting all tough, you think you're all that, but don't you know what goes around goes back around. You're gonna be loveless sooner or later. I'm throwing all your dirty laundry. Vet ni, nu börjar vi faktiskt närma oss. Nu börjar vi faktiskt närma oss slutet. Det är bara massa så här små fix kvar. Vi ska upp med lite lister på den här väggen. Och vi ska upp med en elledning och skaffa ett eluttag. Men sen är vi faktiskt klara i princip. Men jag hinner inte vänta på att vi blir helt klara, för att nu ligger jag efter som 17 med YouTube-videos och blogginlägg. Så nu börjar det bli lite bråttom att få upp videos. Så nu måste jag faktiskt börja flytta in i rummet, även fast vi inte är klara. Tavlor har skaffat mig. She who dares wins. Och så är det verkligen. Man måste våga för att lyckas i livet. Så det här citatet ska jag läsa varje dag. You're acting all tough, you think you're all that, you're gonna be loveless sooner or later. Oh yeah. Don't you know we're getting old for this game, so why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me down. But now I am gonna fly. You're gonna be
kolla, nu satte jag upp den här igen. Ni har säkert sett den här i bakgrunden av mina videos, alltså en helt vit bakgrund. Och sen så har jag haft så här belysning bakom så att jag har lyst lite grann. Jag satte upp den igen för att jag saknade den. För att när jag fotar så här produktbilder och filmar produktbilder så tycker jag att det är jättefint att ha de här små lamporna i bakgrunden. Jag saknade det jättemycket. Jag hade inte tänkt att jag skulle ha den här. Och det är jättemånga som har frågat om min bakgrund. Det här, det är en superlång gardinstång från IKEA och så är det gardinstångsfästen. Gardinerna är från IKEA, de här jättebilliga för typ 99 kronor och så är typ 4 stycken sådana. Belysningen bakom är en sån här lång rad, alltså det är en lång lina med hängande belysning på i olika slingor så här, och den har jag köpt på en vanlig lampaffär. Så jag låter de här bara hänga ner här på baksidan. Så här blir bakgrunden då. Visst är det ganska fint. Men det blir ännu finare när man ska ta typ en produktbild när lamporna blir lite så här ofokus. Kolla. Så himla fint tycker jag. Och när jag inte använder den här, inte ska fota någonting, så är det bara att skjuta bort allting i hörnet där borta. Lamporna och rubbet. Så där. Jättetråkigt också att den här hyllan inte är klar än. Det ska ju som sagt upp en list i taket där. Och sen ska jag sätta lister längs med hela den här kanten. Och där ner till. Och här nere ska det vara som en inbyggd låda. En ganska så hög kant som ett hyllplan typ. Och där ska man också kunna lyfta så jag kan gömma lite grejer där i. Lite skit. Och sen ska det vara hyllplan här i och ha lite ljus och lite blommor och så vidare. Det kommer bli jättefint. Jag kommer visa det i en vlogg en annan gång. Nu ska ni äntligen få se en lite mer helhetsbild av rummet. Här borta så har jag en liten myshörna. Här kan man typ sitta och läsa eller vad man nu vill. Bara chilla lite. Lite mjukare stol och filt och kudde. Och här har jag en hylla från IKEA. Jag älskar den här hyllan. Tycker den är jättefin. Och min hutch, den är fullproppad med smink. Den har ni sett i en annan video. Jag kan länka den videon om ni vill se. Och här har jag ett jättestort bord. Och det köpte jag för någon vecka sedan. Jag kände verkligen att jag behövde ett större bord. Jag hade tidigare ett som var ungefär så här långt, alltså nästan som halva, bara lite längre än halva. Men det var för litet. Alltså nu får jag plats med både sminksida och dator. Så nu kan jag liksom bara hoppa emellan här. Sitta och sminka lite, hoppa till datorn och så tillbaka igen. Förut fick jag liksom lov att gå till ett annat rum för att hålla på med datorn. Eller typ plocka fram den och plocka ner allting på andra sidan. Så himla skönt med utrymme. Och som ni ser, mitt bord står en bit från väggen och det är för att jag ska få plats med två softboxar på sidorna här när jag ska filma. De står här nu för att jag ska kunna filma här inne, för annars hade det varit för mörkt. Så, sen en softbox där och sen har jag kamerastativet med kameran på i mitten så att jag kan filma. Och jag brukar filma typ hitåt. Så det här är ungefär min bakgrund. Och här har jag en sån här rullvagn med allt mitt smink på som jag använder ofta. Och lite platthänger, locktänger, hudvårdsgrejer, sminknecessären helt enkelt. Så går vi hit. Alltså jag älskar den där tavlan. Den är så peppande. Och så hänger det snett också. Här har jag den här hyllan, den är också från IKEA. Så här nere har jag skrivare och lite viktiga papper. En skål med massa så här SD-kort och sladdar och sånt där skit. En jättefin lampa som jag älskar. Och de här kommer också från IKEA. Jag är seriöst helt slut. Den här videon tog 2 veckor att spela in. Jag hoppas att ni tyckte om den och gör det. Glöm inte i så fall att ge mig en tumme upp så blir jag jätteglad. Och vill ni ha mer renoveringsvloggar eller renoveringsvideos ifrån vårat hus, säg till i så fall, för då lovar jag att jag fixar det till er. Tack för att ni tittade idag, att ni kommenterar och gillar och allt sånt där som ni alltid gör. Ni är bäst. Mua!